Då lägger vi ut det är fredagssoffan igen då och ja, vi fick ju ställa in förra veckan. Det var lite tråkigt. Vi hade flera ämnen och flera personer som var intressanta. Men till slut så fallerade. Men detta är jubileumssändning och jag hoppas att ljudet går fram också. För att vi har lite tekniska problem på morgonen. Allting krånglar för oss. Det är den 24 oktober idag. Och det är alltså 2 år sedan som vi startade, så det är jubileumsföreställning som sagt var. I oktober 2012 så sände vi det första programmet. Och syftet med programmet är ju att vi ska då uppmärksamma någon medarbetare i Borås stad, i koncernen. För att vi ska visa lite grann på bredden i vår stora organisation. Och Svante Stomberg, kommunchefen, var ju med i första programmet och gav sin välsignelse över det hela. Han har faktiskt förvaltningschefer och bolagschefer på möte idag på förmiddagen. Han kanske nämner detta om fredagssoffan och att han tycker att det är en bra idé. Det är alltså Göran Björklund och Marie Ingvarsson och jag, Janne Persson, som har kört det här under 2 år. Ja, vi har faktiskt kommit upp i en 70 program ungefär. Och det har ju varit olika varierande kvalitet och så. Vi skulle antagligen fylla ett helt program med sådana här ja, misstag som vi har gjort och så vidare. Men vi kör på. Vi har börjat något nytt och vi är väl rätt så stolta över det vi gör liksom. Så att istället för att prata om vad man kan göra så har vi gjort någonting. Och idag så har jag vid min sida en chef i Borås stad. Du presenterar dig själv. Ja, jag heter Vivianne Wengeland och jobbar som förstechef i Skassegöster. Och mina verksamheter är då bäckare i naturvården. Ja, okej. Och då, det är de enheterna som du basar över, det är flera stycken eller är det ja. På samma ställe? Nej, det är 3 enskilda förskolor. Ja, geografiskt 3. Ja, det är det. Ja. Okej. Okay. Och du basar inte så mycket, du berömde personalen när jag pratade med dig. Ja, det stämmer. Det är klart att man ibland kan kallas att man basar för att man måste ibland vara operativ. Ja, men uppfattas så. Ja, men man måste tro på sina medarbetare och vara liksom i dialog. Ja, just det. Ja, men det här med dialog i Borås stad lite grann. Men sen så är det ju så att ibland man pekar med hela handen. Men det är ju mycket roligare om man kommer överens. Ja, visst är det. Och en gemensam förståelse för grejerna liksom. Hur hamnade du i chefsställning egentligen? När jag blev ju egentligen tillfrågad på 90-talet att det var en person i kommunen som uppfattade mig som alltså hade ledaregenskaper och på den vägen är den. Och jag sökte då ett, som det hette då, för den tiden föreståndare, jobb och fick det. Och det var Anita Karlsson då som är pensionär idag som anställde mig. Och där har jag hamnat och där har jag också. Vad är det bästa med att vara chef då? Ja, alltså för mig är det att sätta barnet i centrum, att sätta verksamheten i centrum. Sen vet jag att jag har ett arbetsmiljöansvar, jag har ett budgetansvar, men det är väl egentligen den pedagogiska verksamheten som jag driver. Ja, hinner du vara ute i verksamheten sådär? Ja, vad ska man svara på det egentligen? Det är ju skolledares allas dilemma egentligen, både rektorer och forskarchefer. Men det gäller ju att försöka hitta tiden på något sätt och göra prioriteringar hela tiden. Ta de små tillfällen. Jag tror på det. Att man får lägga undan saker och ting och så ta barn och personal i första hand. Hur många barn har du här som du... Ja, sammanlagt så rör det ju sig, det går ju lite upp och ner med barnantalet, för det beror ju lite, när det gäller nattis eller sånt, det har ju redan startat och Stadsdel Norr är ju på gång. Ja, det är väl bra. Ja, det är bra. Ja, medborgarna då. Ja, det är det. Det är jättebra. Så, men det är väl cirka 160 barn. Och hur många personal har du då? Det är runt 30 med vikarie och så. Ja. Och vad är det du uppskattar mest hos medarbetarna? Ja, det jag ser och märker och som jag uppskattar, det är ju engagemanget och den positiva inställningen till sitt jobb. Attityd, absolut. Bemötandet hos barnet och föräldrar och förhållningssättet. Mm.
det är nog det som jag känner där. Ja. Du har ännu inte gått Lena Winbergs ledarutvecklingsprogram? Nej, jag har inte behövt det. Jag har ju inte blivit tillfrågad. Jag har ju en rektorsutbildning, den statliga rektorsutbildningen. Okay. Den har du gått flera år? Ja, den är ju på 3 år och den har varit, och den var jättebra. Okay. Sen har jag ju gått lite ledarutbildning bland annat på dig. Ja. när du har på utbildningskontor. Så vi har ju alla som har jobbat länge inom kommunen, vi får ju gå lite ledarutbildningar lite då och då. Fyller på, och det är jättebra. Men Lena Winbergs utbildning, den är inte dum, den går alla chefer i Borås stad igenom. Så att vi får se. Vi får se vad som händer. Vi ska prata lite internationellt också. Mm. Jag skrev ju där på vignetten inför det här programmet att du hade varit i San Francisco med Alfons Åberg. Ja. Berätta. Ja. Vad var detta? Ja, vad var detta? För något? Det var egentligen Kalifornien, så vi var ju även i Santa Monica. Och det här handlar ju om att ha kontaktnät helt enkelt. Och den förmånen då att få kontakt med Fredrika Lundqvist som arbetar på Norge. Och hon och jag, och tillsammans med två pedagoger, Cecilia Andersson och Kristina Englund på Rekadu, vi sökte Atlas-pengar, och det är EU-pengar, även som är med SIDA-pengar. Okay. Och då fick vi pengar att åka över till USA, och det är ju statliga pengar. Så de betalar alltihopa? De betalar alltihopa, och vi kunde då. Sen ska jag ju säga det att vi har ju haft kontakt med, innan vi åkte då, med förskolechefer, och de har ju varit helt enorma med billigt boende och så. Ja, i USA. Ja, för det är ju en flygland att vara i, så det måste jag säga att vi kanske inte hade lyckats utan de pengar. Att de, men det är ju ändå fantastiskt att man kan söka. Ja, eller så åker man inte till USA, utan man kan åka till vilket land som helst. Ja, detta just Atlas-pengarna är ju utanför EU. Ja. Det är ju så just de pengarna. Men sen har ju vi det här, nu är jag inte 100, men jag tror det heter Erasmus-pengar som är inom EU, och det kan man ju också söka. Ja. Vi har ju också nordiska EU-pengar som vi kan söka för att ha det här internationella samarbetet. Vi kanske ska bli bättre på det. Ja, jag tror det. Och det var ju egentligen bara tillfälliga, för att jag fick kontakt med Fredrika då på Norget som då frågade mig om detta. Och jag är ju en sån person att jag vågar hoppa på sånt här. Och jag får ju med mig mina medarbetare, det är ju det som är det viktigaste. Mm. Jag kan ju inte göra den här resan själv. Och Alfons Åberg, hur kom han med i bilden? Jag gillar ju själv Alfons Åberg. Jag har alltid gjort det som pedagog när jag jobbar som första. Han är en härlig liten kille, och hans pappa också. Och sen är det ju så att barnen tycker om de sagorna. Pedagoger berättat för mig. Och det vi har gjort är ju då att jag har besökt 4 till 5 förskolor i Kalifornien då. Och det vi försöker få nu, det är en samarbetspartner hos på någon av de här förskolorna, eller någon av dem som vill jobba över nätet blir det ju då. Så att våra 4 5-åringar och 3 av våra avdelningar på Bäckaryd. För jag vill också säga det i sammanhanget. Jag har ju en finsk avdelning på Bäckaryd också. Okay. Och den avdelningen är inte involverad, och inte våran småbarnsavdelning, utan det här gäller våra 4 5-åringar. Som då på något sätt ska få möta de amerikanska 4 5-åringarna. Och även om inte de kan språka, så kan vi ändå prata lite grann på engelska. Och vi kan då använda våran Alfons då, som pratar. Så Alfons har ju varit med oss i USA. Ja, han finns alltså i nordiska. Och i nästa vecka så kommer vi sätta oss ner och diskutera med pedagogerna på veckan hur vi ska kunna prata då. Och försöka få med oss även en samarbetspartner. Ja. Och även att våra pedagoger får träffa över nätet då, de amerikanska pedagogerna och så. Ja. Och sen har vi, och jag har redan fått mejl från en förskolechef som redan saknar oss och vill komma hit eventuellt till året. Okay. Och besöka Bäckaryd, vi får se. Så om de har några medel de kan söka där också. Det kan jag ju säga att det har de inte då. Nej, det här handlar ju om att vi i så fall får hjälp utav föräldrarna. Och vart går nästa resa? Ja, det har jag ju lite grann, och det vi lite grann på Bäckaryd då har pratat om att vi är ju flera stycken på Bäckaryd som har varit i Italien, för vi försöker jobba
utifrån filosofiet Gumilia, och det var ju det som är så fantastiskt. Gumilia, ja, och den är ju, har ju sitt säte, om man säger Italien. Men det som var häftigt i Kalifornien, det var ju att det är hittat förskolor där. Som jobbar på samma pedagogik. Och det var det som var så härligt att se. Ja, vad kul. Det är så spännande. Ja, visst. Men det vi vill, eller det jag vill och som har som mål nu, det går ju på om jag kan få loss pengar. Det handlar om att de förskollärarna och barnskötarna som inte har varit i Italien på Bäckarö, jag skulle gärna vilja ge dem den möjligheten till våren att åka. Men nu måste jag ju... Vi får följa detta. Ja, vi får ju se nu. Det handlar ju om budget som sagt. Ja, Vivian, du hittar säkert något på någon hemsida. Du får tipsa om den hemsidan också på nätet här framöver. Ja, vi får se. Så att, men tiden rinner iväg och vi har gjort våra minuter och vi tackar för idag. Och så återkommer vi om 14 dagar. Nästa vecka tar vi lite höstlov. Har ni höstlov på förskolorna? Nej, vi kör som vanligt. Vi kör som vanligt, ja. Det är bara skolorna som får ha lite lov nästa vecka och så. Så vi här på redaktionen då. Ja. Så att fortsätta att skicka in förslag på duktiga medarbetare som vi kan ha här i soffan. Och så tackar vi så mycket och så önskar jag dig en trevlig helg. Och er tittare också en trevlig helg.